Vi ska spela här. Just det, Maja, jag stryk till team med oss. En, två, tre. Seriespelet! Okej, i det här spelet så spelar man en snabb omgång och en långsam omgång för att reda ut mysterier här då. Och i den första omgången så lägger man ut såna här spelplaner, ska jag kalla på. Så. Ser ni de här? En, två, tre. Ser ni de här? Ja, jag kan lägga dem så att ni ser dem lite bättre från andra hållet. Det är 9 stycken. 9 stycken är 3x3 i rutnät. Så. Så här. Så ser de ut. Och då ska ni ha bildkort här, kallas de här för. Och sen ska vi dela ut en spelpjäs till alla här. Men då ska ha den till. Kan ni plocka en spelpjäs som ni gillar? Det var och så ska vi ha en tärning. Det är en speciell tärning här till det här spelet. Som har 1, 2, 3, 4 i svarta siffror mitt på. Och så har den en vit, en svart cirkel, en vit grund på 2 av sidorna. Så det går bara 1-4 och sen så är den här svarta cirkeln. Då är det en, vem som ska börja här? Då får ni välja vem som ska börja. Jag. Det ska börja slå tärningen. Mio börjar här då, kan vi säga. Du får slå tärningen. Och så vänder vi på ett kort. Och så tittar man vilket nummer som är på det här kortet. Mm. Vilket, var är tvåan någonstans? Hårborste. Gul morgonrock och en hårborste. Där! Då hittar man den. Och den som först hittar sätter sin... Man sätter sina brickor på det. Och den som hittar det först får det kortet då. Precis som på Spotit. Den som först sätter spelpjäsen. Så. Vad är det om man får cirkel? Om man får cirkel, då får man välja vilket man vill på kortet. Och hitta det här på. Så nu går turen vidare till Vilde. Nu får du vända upp ett kort. Slå tärning först och vända upp kortet sen. Och vill du slå, då får du välja valfri på den nu. Du vänder upp den. Vill du visa den, vända upp den. För alla. Alla kan se. Titta där och försök hitta dem. Valfri ska ni hitta här på. Jag hittade den! Ha! Varför fick du 4? Ja, då fick jag kortet. Jag tog först den. Så. Va? Nu är det Neos tur. Neo. Då får du slå tärningen. Slå tärningen. Vill du ha tärningen? Vill det. Vad blir det? Det blir en 3. Och så vänder du kortet så alla ser. Vem hittar? 3:an är där. Var är den? Hitta den först. Vänta, jag måste titta på den. Ja, det är lite trångt blir det nu för många spelare. Var är den? Mm. Den var svår att hitta. Jag tror att jag hittade den där. Åh, oh, nej. Vill jag underifrån? Raden är klar. Den här raden är klar. Men det är bara den här. Finns den eller? Vi hittar inte den. Jo, den finns ju. Finns den? Det finns där! Ja, han hittade. Då fick du kortet. Va? Grattis. Ja. Ja, då är det min tur. Då ska jag slå tärningen. Tvåan. Jultomtemasken. Var kan jultomtemasken finnas? Jag vet. Där var den. Ser ni jultomtemask? Den var en gruppfåande. Den är fåt. Nej. Där! Ja, du hittade den. Du fick kortet. Grattis! Va? Nu är tak och nu får du slå. Ja, den där. Nu får Mio slå. Den var en gruppfåande. Jag får aldrig poäng. Jag fick 4. Ja, men du får du hitta här. Kolla, hjälp till att hitta. 4:an här då. Titta här. Vill du? Tumman. Vem hittar? Trumman, det blir trångt. Jag vet inte, trumman har hittat små... Där!
Ja, du fick kortet. Jag hittade det. Jag försökte stoppa precis, bilden. Precis, du sa att du inte kunde hitta. Så får du jag slå. Jag försökte stoppa bilden för att göra det. Okej, trea. Toalett. Toalettrumpa! Så, vi har avslutat det snabba spelet. Det här var det snabba spelet. Det är lite som spottigt som vi kört innan. Ja, det är som man ska snabbt säga vilken som är vilken. Vi plockar undan de här spelplanerna. Då går vi över till det långsamma spelet, detektivspelet. Då ska man lägga de här brickorna upp och ner här. För nu är de hemliga. Den som får flest poäng vinner spelet här nu av de här. Det är de här som ger poäng. De här avgör egentligen bara när spelet slutar. Den som blivit av med sina kort slutar spelet nämligen. Nu är det så här. Då lägger ni ut tre av de här framför er. Välj ut tre stycken av dem ni har och lägg dem framför er på bordet. Sådär. Och nu är det Neo som börjar slå. Vad är tärningen? Jag ska visa vad som händer när man slår. Kolla här. Om man slår ett, de här svarta, 1, 2, 3 eller 4, då får man vända på en sån här. Och försöka matcha den mot en av era uppläggda. Det är inte att du ger mig det på fem och var inte på nu, Findus, när vi spelar brädspel. Titta. Pappa, vad händer om man fel? Ja, kolla här. Varje sån här kort motsvarar ett mysterium här. Ett av de mysterierna finns det ett kort för. Och då kan man kolla på baksidan på framsidan här sen och matcha det. Om man tror att det hör samman med det här, då lägger man det framför och gissar på att det är det. Okej. Okay. Ja. Om man står i cirkel, då får man använda det här hemliga detektivglaset. Då får man titta i smyg på sådana här och se vad det står. Det står en hemlig text på det. Och så får man vända på sin sån här och läsa. Nej, det här står det text på när man vänder på. Här finns en hemlig text på baksidan. Det kan ni få läsa här nu. Jag kan läsa åt honom sen. Då ser man vilket kort det hör samman med. Det är hemlig text där på baksidan. Så. Ja. Och slår man ring då så får man använda detektivglaset och ta reda på vad det är för hemlig text på det kortet. Ni är först här nu slår. Oj. Ja, det var det den du vände på. Då står det på det här, står det brandkårsmysteriet. Har du samma med någon av de här tror du? Titta brandkårsmysteriet. Det tror jag också. Lägg den framför den. Så får vi se. Får vi se om den har samma med det. Då får du vända på den. Vänd på den. Så får du kolla om det står brandkårsmysteriet på den. Kan Vilde läsa och se om det står? Jag kan läsa. Kan du läsa och se? Oh my god. Står det brandkårsmysteriet? Det är verkligen... Det var rätt! Då får du det som vinstpoäng här nu då. Haha! Du fick den första poängen och så vänder du upp en till. Nej, det får du inte göra än. Och så får du vända upp en ny. Så. Nu är det min tur, då får jag slå. Det är inte alla. Då får jag vända en. Fängelsemysteriet, det tror inte jag har. Då kan man egentligen gissa på någon av era kort, fast det tycker jag är lite fuskigt, så nu hoppar vi över. Då är det Mios tur. Vad står du? Då får du använda den här och titta på baksidan och äta ett av dina kort. Okay. Vänd på ett av dina kort. Och så tittar du på baksidan och ser vad det står. Vad står det? Kan du läsa det? Jag kan inte läsa. Det kan du väl? Jag kan vänd upp och ner på dem kanske. Jag kan läsa. Är det på rätt håll, kortet? Jag vill läsa på dem. Kom, vad ser. Kan vi läsa? Vi ser här. Det ser väl ut att bara funka. Det är svårt att läsa, men det är upp och ner. Så kan du läsa bättre tror jag. Kan du se texten här nu?
Ja. Vad står det? Skolmysteriet. Skolmysteriet. Ja, då vet du att det bör vara skolmysteriet på den här brickan. Det är skolmysteriet. Och sen får du vända på... Vänd tillbaka den först. Mm, den är tillbaks. Ja. Kan man använda den igen? Nej, bara en gång när du slår. Bara, får du titta, vad står det på den? Vad står det på den brickan du tog? Vad står det på den brickan? Slottsmysteriet stod det på där. Så det var inte den. Men nej, tror det, du, jag tror att det finns ingen slott. Tror det finns någon som är uppe som är slottsmysteriet? Nej. Jag tror att det är den här som är slottsmysteriet. Nej, det är skolmysteriet. Jo, det kan säga. Mio, du får inte vända fler. Nu är det Vildes tur. Då får du slå. Två, då får du vända på en bricka till. En sån här. Vilda och biomysteriet. Mm. Vad står det på brickan? Jag vet inte. Diamantmysteriet. Diamantmysteriet. Har det någon diamant? Det här tror jag. Jag sa det fel nu. Så blir du av med den brickan, ni vet. Så det är rätt, vill du verkligen gissa på den? Tror du att det är 100%? Ser du en diamant där? Nej, det är ingen diamant där! Då blir det fel. Vill du verkligen gissa på den då? Mm. Annars blir du av med den, Vilde, om det är fel. Okej, jag gissar. Får se. Hon gissar på den där, ja. Ska du gissa på den ändå? Mm. Ja, då får du titta med förstoringsglaset. Mm. Är ni med allihop då? Titta här. Du måste vara slottsmysteriet. Mysteriet står det bara. Men det står någonting framför dig också. Ska jag läsa åt dig? Det är lite grumligt det här. Så det är lite svårt att läsa. Silvermysteriet står det på det här. Så det var inte diamantmysteriet. Det var silvermysteriet, för det är silvermynt. Så du blir av med den. Får man slänga den? Då får du ta lämna upp en ny. Vill du? Okej. Då går den här tillbaks. Och så får ni och slå. Då får du använda den här på boxen. Ska jag läsa en av? Vilken vill du läsa på? Den. Vem är svårast då? Då läser jag på den här. Då står det så mycket som. Fängelsemysteriet står det. Jag kan visa här på inspelningen hur svårt det är att läsa vissa kort. Det borde kunna synas här. Det är lite grumligt. Och då kan vi se här. Det är ju faktiskt ett som ligger uppe här som är ett fängelsemysterium. Eller? Ja, fängelsemysteriet. Det har jag. Ja. Ska du ta det då? Neo, då får du den poängen. Vänta lite, kom upp här då. Jag tror du vinner nu. För nu är korten slut. När du tar det här och tar den, då får du vända upp den här. Och då har du slut på kort. Då slutar spelet. Så du slutar spelet och du har vunnit. Du har fått mest mysterie. Grattis Neo! Wow! Folkets jubel! Då får ni berätta, vad tyckte ni om det här spelet nu då? Bra. Om ni skulle ge 1-5 betyg på det här. 1, 2, 3, 4 eller 5 på det här. Nej, till 10. Ni kan säga 1-10 om ni vill, så kan jag omvandla till 1-5. 10 av 10. 10 av 10, vad säger Vilde? 5 av 3. 3 av 5 menar du? Ja. Vad säger vi, Neo? 10. Är det bäst av alla spel? 10 av 10. Du var ju jätteledsen när du inte fick så många kort. Var det bra då? Ja, jag vann i mig. Ja, men det är bara för att du vann som du tyckte det var. Hej Kulten. En liten vuxen reflektion på det här familjespelet är att Lasse-Majas detektivbyrå-mysteriespelet ändå är ett lättsamt familjespel för 2-4 spelare och från 8 år. På det
uppskattade till 30 minuter. Det märks inte minst att det ändå är från 8 år uppåt och inga av våra barn har fyllt 8 år. Men det är enkelt åt av att man hjälper till och läser korten helt enkelt i sista delen av spelet. Vad som däremot blir ett problem är att första delen som betecknas som den snabba delen av spelet nog kommer ta mycket mer än 30 minuter ändå. Därför kan man lätt säga att spelet overstays its welcome. Vad kallar man det på svenska? Vi märkte i alla fall att den fasen blev för lång och för frustrerande, i alla fall för våra barn. Så att det spillde över på nästa fas. Så att jag blev tvungen att skära ner den fasen för att de skulle orka med spelet. Den andra fasen kan tvärtom mot första fasen ta betydligt kortare tid än vad spelet antyder. Andra fasen kallas ju för det långsamma spelet, men eftersom man spelar så länge alla spelare har kort kvar och spelare som minst kan få 3 kort, så kan det gå väldigt snabbt, andra delen. Och troligtvis så kommer det gå väldigt snabbt eftersom man kommer få olika mängder kort från första delen. Ett annat problem vi märkt är att det kan vara lite väl grumligt ur det här röda filterglaset som man letar texter på korten. Det kommer att avhjälpa med lite mer ljus som vi använder här. Men på det stora hela så är det ändå ett lyckat spel. Ungarna gillar det och det var en enkel mekanism. Lite otydligheter i regelboken. Men inte mycket, det är ändå bara 4 sidor regler. Och det mesta är rätt självförklarande. Sammantaget så ger vi det här spelet 3 av 5 i betyg och rekommenderas från över 8 år med över 30 minuter i speltid. Over and out! Tack för att du tittade! Hejdå! Hejdå! Hejdå!